God kväll. Tidningarna Slits och Café tävlar ju om att utse den sexigaste kvinnan i Sverige. När det nu också finns en lista på de sexigaste männen frågar vi oss, hur viktigt är sex appeal i näringslivet? 43-årige Michel Gaudin, vd för Ago Reklam, ett ledande företag i presentreklambranschen, är nämligen Sveriges fjärde sexigaste man enligt ekonomisajten E24. TV3 Direkt har som enda nyhetsprogram fått en exklusiv intervju med kvinnornas man. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Hur fick du reda på att du var på den här listan? Jag fick ett mejl från en medarbetare på företaget som tyckte att det här var lite kul, att skickade ut till alla på företaget och alla gick och småfnissade lite grann. Och såg väl, ja, såg lite stolt ut dem också, precis som jag. Hur kändes det då? Ja, man kan ju bara ta från den skämtsamma sidan, men visst är det kul. Jag vet inte hur många juryn består av, men om det består av en kvinna så räcker ju det faktiskt. Att man på något sätt tillför någonting till den kvinnan. Hur har reaktionen varit bland dina kompisar? Ja, man har mest skrattat förstås. Men i rättvisans namn, det är väl kul att man highlightar männen också någon gång. Det är mycket så här kvinnolister förstås. Både på café och slits, allt vad det heter för någonting. I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan. Too sexy for Milan. New York and Japan. Jag tror någonstans att tycker man om sig själv, det kan ju vara att man är duktig på jobbet eller bra idrott eller ja, tycker om sitt utseende, så mår man väl lite bättre och då kan man nog dela med sig av det till andra. Så att någonstans så jag tycker att jag försöker få upp helheten så gott jag kan i alla fall. Jag kämpar på det. Hur pass fåfäng är du? Ska du inte fråga mig om. Ganska. Går du på ansiktsbehandling? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag var ju en gång, men det var en present, men det var väldigt skönt. Men när de klämmer det gör lite ont, så att, jag har varit en gång. Och på ögonbryna? Mellan. Här. Solar du? Solar jag mig nu? Nej, faktiskt inte. Det har blivit avråd från, så det gör jag inte. Raka ben, raka rygg? Det där är en känslig fråga. Måste jag svara på den? Ja, ryggen är, det är väl ett ganska känsligt ämne. Men vi kan väl nöja oss med det. Vi noppar inga ben i alla fall. Nej, det gör jag inte. I'm too sexy for your party. Too sexy for your party. No way I'm disco dancing. Du har ett förflutet som statist. Vad kan du berätta om det? Ja, vad tänker du på? Roxette. Statist, är det huvudrollen? Huvudrollen? Ja, men. Hur kommer det sig? Ja, det var 2 år sedan. Så blev jag tillfrågad om jag ville göra den här leading roll tillsammans med Marie Roxette. Det var en kväll på en restaurang faktiskt. Och jag skulle komma och provfilma dagen efter. För en känd regissör som heter, vad heter han? Väldigt känd. Nej, ja, det var det för produktionsbolaget var det i och för sig. Jag har fått att komma till det vad han hette. Men i vilket fall som helst, jag provfilmade på söndagen och på måndagen så stod jag där i Gamla stan, i gränden där tillsammans med Marie och körde vi 2 dygn. Och sen så, ja, det blev ett ganska kul resultat av det där faktiskt. Och framförallt var det otroligt kul att testa. Ja, den som skrattar sist är snyggast. Eller hur, Fredrik? Det tycker jag också, Fredrik.